Tack, herr talman. Om 235 dagar så är det val här i Sverige. Och det äger rum i ett läge när det går både bra och dåligt för vårt land. Vi ärvde ett stort budgetunderskott. Välfärden var underfinansierad. Ungdomsarbetslösheten var så pass hög så att vi fick stöd från EU för det. Och det är ovanligt, men så såg det ut. Steg för steg har vi nu ändrat inriktning på politiken. Ineffektiva skatterabatter som inte skapar några jobb, det har avskaffats. En ohållbar migrationspolitik har lagts om. Och orättvisa skattesänkningar har ersatts med stora investeringar i fler lärare, fler poliser, mer personal i äldreomsorgen och vården. Idag ser det ljusare ut i många avseenden. Över 200 000 fler människor går till jobbet jämfört med när vi tillträdde. Ungdomsarbetslösheten är den lägsta på 14 år. Och inte sedan 1981 har så få personer varit beroende av ersättningar från våra gemensamma försäkringssystem. Det här ger oss utrymme för viktiga reformer. Och i de här dagarna nu så får 1,5 miljon pensionärer sänkt skatt. Upp till 410 kronor mer i plånboken varenda månad. Men för varje nytt jobbskatteavdrag som de borgerliga presenterar i den här riksdagen så skulle klyftan växa ytterligare mellan pensionärer och löntagare. Jag tycker att det är oanständigt. Pensionärer ska inte straffbeskattas, de ska hedras. Men det är uppenbart att det finns stora samhällsproblem. Vi har en våldsbrottslighet som vi inte på något sätt kan tolerera. Den ska vi pressa tillbaks. Vi har som samhälle allmänt sett tagit för lätt på integrationsproblemen. Nyanlända måste mycket snabbare in på arbetsmarknaden. Det ska vi klara. Vi har en välfärd som är världsunik, men som fortfarande inte alltid levererar det den ska, och det ska vi förbättra. Det här ser jag som politikens viktigaste uppgifter de kommande åren. Det kommer att krävas fler insatser, mer resurser, men inget av dessa problem löses med stora skattesänkningar. Förra året skedde över 300 skjutningar. Över 40 döda människor. Det här året har inletts med nya skjutningar. I Malmö, i Helsingborg, i Uppsala och i Stockholm. Vi ser kriminella med en total avsaknad av respekt för mänskligt liv. Och det är en fruktansvärd utveckling som jag är fast besluten att vända. Därför slår vi tillbaks hårt mot den grova organiserade brottsligheten. Straffen skärps på över 30 områden och polisens resurser förstärks kraftigt. Men vi behöver göra ännu mer. Därför attackerar vi nu de kriminellas ekonomiska resurser. De här gängen slåss om makt och om pengar. Men när polisen i exempelvis Göteborg och Södertälje tillsammans med kommunen, Skatteverket, Ekobrottsmyndigheten, Tullverket och andra myndigheter ger sig på hela strukturer, då ger det effekt. I Sverige har de kriminella också hittat kanaler in i välfärden för att sko sig på skattepengar. I tjänstesektorn, i byggsektorn, jag har när överallt, så finns de här svarta jobben. Och med den svarta ekonomin så kommer konflikter och så kommer också utnyttjandet av människor. Vi kommer att fortsätta att bekämpa parallellsamhällena envist och uthålligt. Och när vi krossar de kriminellas finansiering, då kommer våldet på gatorna också att minska. Vi behöver samlas brett politiskt i den här kampen och idag behövs både skärpningar av regler, behövs ökad kontroll, bättre samordning mellan myndigheter för att strypa den ekonomiska brottsligheten. Och vi ska se till att våra skattepengar går till det de är avsedda för och aldrig någonsin till kriminell verksamhet. Herr talman, en av de största utmaningarna är att minska klyftan i arbetslöshet mellan inrikesfödda och utrikesfödda. Det kräver att den ansvarsfulla migrationspolitiken ligger fast, men också att vi ställer tydliga krav på att utbilda sig framförallt till bristyrken. Att vi prioriterar utbildning i det svenska språket, att vi hjälps åt arbetsgivare,
fackliga organisationer, staten, kommunen för att få också fram jobb som inte kräver så mycket utbildning. Extratjänsterna i välfärden är en sån väg. Idag är det över 11 000, vi behöver betydligt fler. Men vi ska inte göra det som de borgerliga föreslår, att lagstifta om lägre löner. Därför att det kommer i förlängningen att trycka ner löner för stora grupper på svensk arbetsmarknad, och det är inte den svenska modellen. I Sverige så konkurrerar vi med kompetens och inte låga löner eller sämre arbetsvillkor. I Sverige så är lönebildningen parternas jobb, inte politikernas. Så det är två urgamla principer, socialdemokratiska, som vi aldrig kommer att vika ifrån. Den ena är att alla som kan jobba ska jobba. Den andra är att när du jobbar då ska du kunna leva på din lön. Herr talman, landets starka ekonomi gör det nu möjligt för oss att på allvar angripa de här stora samhällsproblemen. Riktningen på politiken är rätt, den ska ligga fast. De resurser som nu skapas av att allt fler faktiskt jobbar ska inte gå till skattesänkningar för de som tjänar allra mest. Och sen ska vanligt folk få nöja sig med nedskärningar i välfärden och sänkta löner. Mitt budskap är ett helt annat. Det är att resurserna ska gå till fler lärare, fler poliser, det ska gå till service, till sjukvård runt om i hela landet. Det ska användas för att öka tryggheten i Sverige för alla och inte bara för några. Där har ni skiljelinjen i höstens val. Det är tron på vad politiken kan åstadkomma, men också ansvaret att göra det tillsammans. Den svenska modellen, den ska inte avvecklas, den ska utvecklas.